5, 4, 3, 2, 1, nu. Nu var det lite sent. Hur var biffarna där? Och så ska det finnas en såsmix i påsen. Den har jag tagit. Mm-hmm. Den ska blandas med crème fraîche. Det är klart. Vad bra. Då äter vi då. Felix middagsrätter finns i 5 spännande varianter. Sluta. Det är så här... Gott eller inte? Ja, det är så här... Sen förra veckan. Hon bjöd också på sån här, vad heter det? Ska vi steka några mer av de här, vad heter det? Öl? Finns det vin? Jag tror att öl passar bättre till de här kryddiga, vad heter det? Vad heter det? Alla börjar sätta sig här ute. Ska jag ta ut de här, vad heter det? Eller ska jag börja med, vad heter det? Våra lite kryddigare korvar heter kolbas, salsiccia och picaro. Vad äter du på? Selleri. Ja. Prova nya Viva Lagris. Har du smågodiset? Ja, ja, ja! Hallå! Nu blir det fiskdamm! Förlåt. Smågodis. Karamellkungen. Bara det godaste gott! Nu ska mamma och pappa prata lite semesterekonomi här. Vad ska vi göra då? Hej. Hej pappa. Kalankan. Jo, jag var nere i affären och så plötsligt så ropade de i högtalaren. Nu finns det bara en kalanka kvar. En enda kalanka kvar. Här gäller det att tänka snabbt. Jag hoppade upp i en kundvagn. Blåste förbi dem allihopa. Ingenting kunde stoppa mig. Absolut ingenting. Jag skulle bara ha tag i din tidning och jag fick den. Men så kunde jag inte bromsa utan jag får ju rätt in i en lyktstolpe och din kalanka den landade. På lastbil som skulle missa han till Sahara. Ja, var du där? Kalanka och kompani, våra historier är bättre än dina. Nu 16 sidor mer varje vecka. Så, vi måste väga oss lite där. Så. Kom. Så bra. Ska jag stå där? Så, kom nu, gubben. Så. Nu ska vi se. Förlåt. Det är kanske lättare om du tar upp honom i famnen istället. Ja, det kanske det är. Så, vi ska bara väga oss lite, gubben. Så ska vi se. 98 kilo. Väger du 30 kilo? Inte konstigt att han har ont i magen. Så är det. 30 kilo. Och sådär. Nyhet. Nu finns Lätt och Lagom 30% även i 600 grams bordsförpackning. Fort. Oj. Aj. Behöver du hjälp? Nej, tack. Jag kan självständigt planera, genomföra och följa upp mitt arbete. Och jag har dokumenterat god kommunikations- och samarbetsförmåga, lyhörd för kundens behov, noggrann ansvarstagande. Och jag har B-körkort. Är du också väldigt kompetent? Ring Polia. Vi söker IT-konsulter. Här står jag mitt i naturen,
tillsammans med en bonde. Och han odlar naturchips. Jag odlar potatis. Exakt, men nu står vi och snackar om chips här, eller hur? Ja, ja. De här bladen, de friterar vi. Ja, potatisen friteras med skalen på och blir knapriga chips. Ja, och de här buskarna då? Varför står vi i den här djungeln? Ja, här. Okej, för att det här ska bli trovärdigt va, när vi kör sen med film och på riktigt va, då måste du vara mycket bättre. Jaja. Alltså, jag måste ha mer karisma, jag måste ha mer liksom muskler, juice. Jaja. Du är en bonde, herregud. Ja, ja. Det där sprayar ju inte något grejen. Mm. Jag förstår inte det. Okej. Tänk dig att den här jättestora ängen är som internet då. Okej, kan jag få dina nycklar? Mm. Det här är som en sajt nu, säger vi. Hämta nycklarna. Nej, det är inte så lätt att hitta dem, precis som det kan vara på internet. Men det är här som Spray kommer in i bilden, för Spray, de hittar det du söker. Spray är som en trollkar som hittar. Lite, vad heter det? Salsiccia heter en av Skåns lite kryddigare korvar. Ourselves pirates. No, you've got the wrong number. We're convinced that you didn't come to heaven if you touch the ground. Oh no! Bastard, change! Oh, for fuck's sake! Gående längs stranden, värmen av vår första kyss. Jag ser den viken som i fanden, där vi älskade mest. Jag minns och bevarar dagar jag levt honom väl.
färger var blå. Dina färger var blå. Livet har sina goda stunder. Leva livet fritt och glatt. Man vill inte sitta still. En plats som alltid är ljus och varm. Bara finnas till. Träffa dem man tycker om. Och göra vad man vill. Livet har sina goda stunder. Gott. Gott, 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 gott. Schyster, bara köpa en liten koll. Har du vax i öronen? Jag har stängsel. Ja, förlåt kompis. Förlåt, självklart vi har öppet för det. Absolut. Det fixar vi. Du, Hassan, du har koll. Kom, varsågod kompis. Smaka en måltid. Du, förlåt. Det här är min favoritplats. Ja, och? Du. Ja, visst. Herregud, självklart. Tack, pussigt. Ursäkta. Så du kan tänka dig att flytta på lite grann. Ole, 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 ole. We are the champs, we are the champs. Ole. Hej, välkommen till McDonalds. Vad får det lov att vara? Cheeseburger, Coca-Cola, stor. Pommes frites är det? Ja, stor pommes frites. Och en Big Mac. Room service. Jo, men det är inte varje dag han tar sig för att fara till Amerika, så det måste ju svärmor förstå att det är många ting som ska avslutas. Ja, dörren ska låsas och nyckeln ska gömmas. Men mor, han kommer ju efter. Oj, nu händer något. Ja. Och luckorna ska sättas för fönstret. Ta väl hand om det nu. Och locket ska läggas på brunnen. Och Stian ska skruvas. Han får inte glömma det. Ja, men så det tar missa nästa bok också. God morgon. God morgon. Som sitter fast i helikoptern igen. Uppfattat. Nu håller du dig till mig. Capito? Mm. Jag vet vad som gäller. Överblicka.
Iaktta och agera. Capito? Ja. Jag sitter fast. Tyst! Vederbörande sitter fast. Behöver du hjälp? Ja, gärna. Ring Polia. De har personaluthyrning, rekrytering och entreprenad. Behöver du hjälp? Ring Polia. Vad beräknar man per portion här? 200 ungefär. 200? Jag tycker det verkar lite mycket. Det går inte bra med 180. Ja, vi kan ta 180 om ni... Du måste väl veta. Du kan väl inte bara stå här och gissa. Hörru, du, är inte Jan här idag? Han är på semester tyvärr. Vad synd, han brukar hjälpa mig förstås. Lite längre ner, snäll. Nej, men lilla hjärtat, hur jobbar du? Nu skärper vi oss lite grann, va? Så. Du, jag tycker vi gör så här att du skär bort den där svansen först, va? Hur det kan jag hålla den? Så. Vad har du gjort där? Mot Detroit 98. 50 stygn. Ja, jag fick ju sy 100 stygn i ansiktet. Du, jag täckte skott käken av på tre ställen. Rob Blake, han crosscheckade mig över rebena så jag bröt tre stycken. Ja, löjligt. Jag har tre på ena sidan, men jag bröt tre på andra också. Plus att jag fick hjärnskakning och punkterade en lunga. Känn på den. Fasthållen har kärna här. 434 stygn, ett brutet ben, 2 veckor i koma. Peter Forsberg, Gretzky, kom från olika håll och började mosa mig. Ja, knäckehäxan var här och trolla. Hon ska veta att man inte leker med riddarna kring det runda frukostbordet. Knäckehäxan, återtrolla vårt goda start, annars äter vi upp till knäckehus. Hejsan, grabbar. Vilket väder vi har. Sluta gidra, börja trolla. Än en gång har du goda segrat. Oh, Marion, jag älskar dig. Vill du gifta dig med mig? Kan det bli tydligare? Nej, tydligare kan det inte bli. Jag syns det formulerat är praktfullt. Nej, hon har en annan. Jag vet det, jag känner det här nu. Hon har en annan. Det kan tänkas för hon är en ydlig pika. Sluta nu med det! Jag bara töjs. Jag försvarar hon inte. Du vet hur de kvinnor är. Ikke det at en bikkja har fått valper, og så har jeg fått nye katter nede på andre siden. Noen har gått på... Og ikke lukk med det, de har så... Kyskesbeltet. Nyckeln, den... Hæ? Nattusbordet i Palestina, den låg... Det er ikke sant! Jeg er kåt! Skaff den nøkkelen! Og gjør det jævlig raskt! Mannfolk, vet du. To hjerner til litt. That's it. Hallå, hallå! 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 Nisse! Nisse! Manpower! Hallå! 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 Hörde! Vad är det ni ser av någon här? Manpower! Manpower. När du behöver kompetent personal. Vem är du? Jag har kommit för att hämta dig. Det där är jävla blåser du. Då reser sig nunnan på. Och så har du pruttkudden. Och så sätter på den. Ja visst, det är jävla rot. Jag kom fram. Och då tar nunnan fram den här gräddtårtan. Och svänger den i ansiktet på honom på det här sättet. Och då nej, det här håller inte, förstår du. Vadå? Nej, men vi har ju pratat om det här. Det måste vara mera ångest. Men de här jävla jordgubbarna... Ja, men då ringer jag till Nisse. Nisse? Nisse från Manpower, trevlig och djup. Hörru du, nu känner jag demonerna kommer över mig. Fan vad jag mår dåligt. Vi ska ha ångest. Tillbaks på. Vi bryter vi här, ja. Tack för idag. Så går vi och duschar ordentligt allihopa, va? Uff.
Kom igen nu, Maggie, ta av den där. Vad gör du, snuskumma? Men fy, vad lågt! Det är inte lågt. Det här är lågt från Glocken. Böj den där, Margit. Ja. Röst på mig innebär att vi kommer sänka skatten. Det lovar jag. Eller vi kommer ta bort den. Ta bort all skatt. Visst. Och ja, småbarnsföräldrar, visst. Ni kommer få subventionerad bröstmjölk och fluffiga kuddar och keramik. Pensionärer, ni ska få fria grav laxar. Lax. Ska vi se så allihopa nu då? Får jag höra? Ja! Ja! Manpower. När du behöver kompetent personal. Så där. Smaklig måltid. Hörru du, så där gör man inte. Ställ tillbaka den där, det var lågt. Inte så lågt som det när glokonet. Nej. Så ska jag försöka prata rent också. Kristi lekamen. Kristi blod för dig utgjutet. Vad gör ni, människa? Släpp Kristi blod. Jag ska vara på fest. Fy vad lågt. Nu tycker jag pastorn har fel. Det här från Glocalnet är mycket lägre. Det börjar bita. Älskling, du, jag har köpt en inflyttningspresent till dig. Har du köpt en stereo till? Ja, men det här är din stereo. Den har ju Stadium Surround, va? Jag sätter på den så kan du föra ditt jävla tryck. Det är kista! Kom och titta undan! Nej! Kom och titta där ute! Det var väl onödigt? Va? Fattar du inte vad de här betyder för mig? Nej, men de där... Jo, men...